Tjena! En dag i mars och ni såg väl i lördags vem som vann Melodifestivalen 2019? Jo, det är John Lundvik! Woohoo! John Lundvik, du är bra sångare. Du är fantastisk. Du är en solstråle liksom. Jag tror att du kommer att kamma hem Eurovision till Sverige igen. Från Televilla, eller ja, där. I Israel 2019 i maj! Där hade vi en liten hustia, ja, i maj månad. Så att, kör hårt och lycka till, ja, för att jag kommer att bara... Jag kommer att se på det. Vem kommer att se på Eurovision? Och är ni nöjda efter John Lundviks, skriv här nere, vem ni hade velat haft istället för John Lundvik? Ni kanske inte är nöjda med John Lundvik. Ja, men ni kanske är det. Så skriv gärna i kommentarsfältet. Åh, det är kallt att bara gå med shorts. Åh. Jag fryser, jag måste gå in igen. Tralalalala. Mm. Åh, hej. Är ni redan tillbaka? Jaha. Ja, kan inte jag stå och äta chips. Man kan göra ingenting. Ja. Som sagt. Skriv i kommentarsfältet vad ni tyckte om John Lundvik, om han var värdig vinnare eller... Jag tyckte att han var en värdig vinnare i alla fall. Det var jag tycker. Ni får gärna skriva det ni tycker. Och så kanske jag kan läsa upp dem i kommentarsfältet. Och Mister, han kan ni säga... Nya vloggar, men nu är han inte inne. Så det blir en annan vlogg helt enkelt. Så. Nu hade jag tänkt avsluta den här vloggen med att intervjua er. Hur är det? Är det bra? Jag kanske kan hitta på en låt och så kanske jag kan vara med i Melo nästa år. Det blir en superbra idé. Jag ska hitta på en låt, ja. Chip save! Ja, vi hörs. Chip save väldigt gott! Tralalalala! Chip save väldigt gott! Chip save väldigt gott! Ja, det kan jag kanske låten heta, Chip save väldigt gott. Ja. Där har vi en låt. Ja, nu har vi bara en låt och sen så ska vi vara redo och färdig. Och sen så är det bara kör igång. Vi hörs, hej då! Chips är väldigt gott, tra la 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 la. Chips är väldigt gott, tra la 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 la.